Ja men tja, välkommen till Hjälby Sven här. Jag befinner mig uppe på Södermalm och ska filma lite ner mot Stadsgården. Det finns rätt mycket att se här inne i stan. Så vi ska göra det så enkelt som möjligt. Ja. Jag befinner mig på Fjällgatan på Södermalm och här är många gamla fina bevarade hus. Det är lite speciellt att gå här uppe. Lite sådär att man känner att man är någonstans tillbaka på tidigt 1900-tal. Ja, jag älskar verkligen den här stadsdelen, Södermalm, av en lustig anledning. Så. Ja, det som är så kul alltså nu när man är här inne i stan, alltså det här gamla huset ni ser snett bakom mig, alltså det är alltså mitt inne i huvudstaden Stockholm i Södermalm, på Södermalm heter det. Och det är alltid lite speciellt som jag sa. Det är lite som att hamna någonstans tillbaka i tidigt 1900-tal, 1800-tal till och med på sina ställen. Jag tror vissa hus är till och med äldre än så på 1700-talet. De är sneda, de är vingar, de är helt otroliga. Så jag skulle kunna gå runt här en hel dag och bara strosa och ha det bra och filma och visa er. Men den här filmen har jag sagt, den ska inte bli hur lång som helst. Men jag försöker få det så bra som möjligt alltså. Så är det att det var med mobiltelefonen iPhone XS. Det är inte den färskaste jag filmar med. Men det här blir hur bra som helst ska ni veta. Ja, kan man bli helt frälst i en stadsdel i en stad? Ja, varför inte alltså? Jag är själv uppvuxen i Malmö. Men det här slår allt. Jag säger, besök Stockholm. Det är en väldigt trevlig stad. Ta er till Södermalm. Lite otippat. Så ovanför Stadsgården så finns det Ersta, heter det här uppe. Bara ta sikte på Fjällgatan så kommer ni hitta allt det här vackra. Nu är jag på Parallellgatan till den. Ja men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen inspirera er och inte stå så som jag har gjort. Och ta en promenad i någon stadsdel som ni aldrig varit tidigare. Så ses vi i nästa klipp. Då får ni ha det. Tja!